Båge finns nere vid intervjupositionen. Varför vinner du, tycker du, John, här på bortaplan? Ja, vi startar ju bra. Där är ju mycket. Men jag har spelat här förut när vi har lett med 2-0 och tappat. Så det var bara för 2 år sedan någonting. Så man hade det lite i bakhuvudet. Och så sen när de tar över i början, eller i slutet av första, så var man inte lite orolig i pausen. Det var mer att ja, vi skulle skärpa oss igen. Och det tycker jag vi gjorde i andra. Och, sen har vi ja, vassa spelare, Jankersen och Elias bland annat. Så det är väl det som avgör att vi var lite skarpare framför mål. Jag tycker chansmässigt talar båda lagen lika mycket kanske. Men vi trycker dit 3 stycken. Så det är väl det som är ja, droppen som fick det. Mm. Du gjorde ju din 300 match, men du fick inte hålla din 99:e nolla. Därför att Eklund fick göra ett mål där som du var väldigt upprörd över ett tag här. Ja, nu ska vi se reprisen här allihopa. Oj. Det, jag började säga något. Inga kommentarer. Nej. Det kan ju en blind man se vad som händer. Till och med Eklund erkände det där i paus. Men Glenn är en grym domare, men där, ja, sånt händer, sånt händer. Och sen här då, du fick ju jobba ganska hårt ändå för ditt arvode ikväll. Ja, mitt arvode, precis. Ja, exakt. Nej, men jag sa ju det, att de skapar mycket och de har många olika anfallsidéer. De kommer runt på kanterna och de har distansskott och de spelar en fartfylld fotboll. Han, deras högerback, är ju väldigt duktig. Och så sen har de ju Silva och Eklund som är ett ja, vass där framme. Så de har många hot. Och han där nio Wilson får man ju se upp med. Så som jag sa, de har många hot. Men så vi skulle på sätt och vis vara nöjda att de bara gör rätt mål. Så det är klart man alltid vill hålla nollan. Men den här säsongen så har man vant sig vid, nej, så ska man inte säga, att det är vant med att släppa in. Men det har varit för få, eller för mycket insläppta tyvärr. Men idag tänker vi inte på det, utan vi är glada idag att vi står här med 3 poäng sen resultatet. Ja, det är ändå gött. 3 poäng, tack. Mm, och på bortaplan också. Det var ju skönt. Det var ju ett tag sedan ni vann på bortaplan också. Ja, det har varit lite snack om det. Så det är kul att journalisterna får skriva något annat idag. Se vad de hittar på nästa gång. Ja, precis. Grattis till segern, en bra match. Ja, tack så mycket. Tack.